Anledningen till att de borgerliga vill beskatta arbetarna hårt är att de borgerliga sitter i maktpositioner som är förmånstagare för skatten. Skattepengar går till styrande organ, ämbetsmän, präster och andra statliga institutioner. Vänsterns motiv att hålla skatterna på låga nivåer är att arbetarna gynnas av självbestämmande rätt över de pengar som de arbetar in. De skattepengar som faktiskt tas från arbetarna skulle användas till det absolut nödvändigaste så att inget slösas bort från den som egentligen äger pengarna, den som har arbetat. Av den anledningen blev politiska partier som stod på arbetarnas sida väldigt populära, och för ungefär 100 år sedan påbörjades en maktförskjutning där vänsterpolitiker tillträdde på höga poster i landet. Idag är vänstern väl representerad på svenska myndigheter och statliga företag, mycket tack vare Socialdemokraternas tradition av politiska tillsättningar av högre tjänstemän, och viktiga statliga företag har bemannats med personer som har hjärtat till vänster. Med vänsterpolitiker som förmånstagare för skattepengarna är det nu intressant att övertyga arbetaren om att han inte alls är förmögen att förvalta sin inkomst och att han gör bäst i att lämna ifrån sig så mycket som möjligt. Nu talas det mer om tillsammans, demokratisk kontroll och gemenskap, en ekonomisk frihet, självbestämmande rätt och skattepengars låga verkningsgrad, eller följderna som kommer av pengars låga verkningsgrad, som inflation och ökad import från låglöneländer. Och cirkeln blir till slut sluten när de borgerliga ser att antalet jobb minskar och företag flyttar utomlands och därför vill sänka skattetrycket. Den skatt som tas ut ska användas klokt på sånt som är absolut nödvändigt för samhällets existens, så att företagen kan växa mot den internationella konkurrensen och så att kultur och media inte är beroende av att få bidrag från en stat. En stat som gärna ställer villkor på bidragspengarna så att kulturen inte riktigt blir fri och media inte riktigt blir opartisk och objektiv.